벨레 골로 강해봐라. 우리 오래. 벨레 나 우와 벨레 공부네. 어디야? 아유 기쁨 카페. Non mi chiedo quale tanto quanto ci portiamo con questa barca. Sì, no? Adesso mi c'è a campare con un buon tre. Non mi chiedo che muoio. Non mi chiedo tre pacchetti, se vuoi tre di fronte a spen. Allora, Oh my God! Oh, det så sant! Nei! Oh, nei, nei!
Och då har jag söka jobb här på den. Ja, men jag är inte förstår hur man gör när man står på den och håller på den där. Nej, men så. Men du kan du vara snäll och visa hur man gör. Va? Du... Nej, men... Jag ska be och få ett blodkålsugor. Ja, har du tomt land?